Socialdemokraterna har gett besked. Igår sa försvarsminister Peter Hultqvist att han vill vänta åtminstone till slutet av året med att säga hur mycket pengar som ska satsas på försvaret. Därmed så står Socialdemokraterna inte bakom försvarsberedningens förslag för inriktning och ekonomiska ramar för Sveriges försvar. Socialdemokraterna har själva tillsatt beredningen. Nu markerar de att de inte står bakom. Och utifrån Socialdemokraternas besked så kan vi fyra partier inte ställa oss bakom någonting som riskerar Sveriges försvar och säkerhet. Och därför så har vi fyra partier nu ett viktigt besked att ge. Och det är att vi fyra är överens om inriktning och finansieringen av utredningsförslag. Det innebär 84 miljarder kronor minst. Motsvarande därmed 1,5% av BNP år 2025 och vidare upp mot 2%. Detta är de fyra partiernas besked.